Det bästa med hemmet är skolan. Det är att jag har många kompisar. Och att man lär sig mycket. Det bästa med hemmet är skolan är lärarna och idrotten, för att idrotten är rolig och lärarna är bra. Mitt favoritämne är matte och svenska. Mitt favoritämne är matte. Lärarna här i skolan är bra och snälla. Ja, och man lär sig mycket av dem. Jag tycker jag får jättebra hjälp. För så fort man går och frågar en fröken så får man liksom hjälp av en fröken. Jag har blivit bättre på matte, svenska och läsutvecklingen. Det jag vill bli när jag ska bli stor, det är nog veterinär eller författare. Tänka. När jag ska bli stor ska jag bli en polis. Vad sa du? En fladdermus. Fladdermus? Bra kompis ska vara snäll. Schyssta. Man är schysst. När man är en bra kompis ska man vara snäll. Hjälpas åt. Och vara rättvis. Snäll. Hålla hemligheter. Och inte retas mot någon annan.